Ja, det är fina fjäll. Det är bra fjäll. Jag är rallare, ser ni. Jag är norsk. Men när man har knogat på anlägg sedan man var 14 år gammal, i Sverige och i Norge, så har man lärt sig rallarspråket. De kallade mig för Ludvig med lådan. För det är en sak som är viktig för en rallare. Det är törra tändstickor. Och törrsnus. Jag har knogat sedan jag var 14 år. Sista gången var det i Birtavar, då den stora smällen kom. Så nu är jag där uppe hos Sankt Peter. Det är sånt, ser ni, att alla goda rallare och alla goda kockar, de är där uppe. De är inte där nere som alla andra tror. Birtavar. Det var det jävligaste stället av dem alla. En liten visa jag sjunga vill om gruvedriften Birtavar. Det är den värsta plats att komma till. Det ska du nog få erfara. Det märkes när man i landet kommen och inga penningar har i lommen och båten lägger från land. Ja, nu har Sankt Peter låtit mig komma ner för att titta på hur det är här. Vet ni en sak? 20 år tog det. Från de började till det var slut. Sen åkte de härifrån. Numera är det bara ruinerna till vars. Och några minnen om de som knogade och slet för födan. De som dog in på fjällen. Nu ska vi titta på det. För det var inte sån en gång i tiden. För ni ska veta att en gång fanns det malm här i bergen i Birtavar. Det var som så många andra ställen i Norden Lapp som fann det. Uppe i bergen i Sebitjok. Men han fick väl inte mycket glädje av det, vill jag tro. Nej, det var en pengestark grosserare från Sör, Anker, som fick köpt rätten till malm. Och han betalade väl inte mycket för den, vill jag tro. Sen fick Anker den stora europeiska pengekaxen Sidney Bird intresserad. Och vi vet att han fick en fänger med i spelet. Ja, då skulle det bli pengar att tjäna på malmen i Birtavar. Men för att få fram malmen behövde de folk. De behövde rallaren. Det är ju alltid någon som ska knoga och slita för dem. Ja, jag minns första gången jag kom till Birtavar. Det var det året allt började här, i 1898. Och jag var ung och stark och ville tjäna pengar. Men den gången fanns här inga vägar och inga automobiler. Nej, den gången låg en kaj där nere.
Och jag och många andra kom den långa och tröttsamma vägen med dampbåten från Tromsø. Det här var i anläggstiden och de arbetade för fullt för att komma igång. Från kajen här nere till Ankelin var det ett sträck på ungefär 14 kilometer. De körde med häst upp dit, materialer och proviant och allt det där man behöver för att bygga upp en gruvby. Ja, jag visste inte då att gruvbyn låg in på Villafjället. Nej, det fick jag veta sedan, som så mycket annat. Så var det att ta benen fatt. Här nere var det första gången jag såg Pelle. En blek 12-åring som drev med vinden och hamnade på anlägg för att tigga mat. Men Pelle fick det bättre än de flesta. För Pelle blev direktörens lilla maskot. Vägen till Ankelin var lång och tröttsam. Sårbent och svettig gick vi de sista stegen upp mot gruvstaden. Vi var komna fram till det första målet. Här byggde de den jättestora smältovnen och smältverket. Så här var knoget på full gång. Och jag fick möta de kompisar jag skulle jobba med upp genom åren. Kalle Värmland, Russe Simon, Smålandskalle, Lättvinten, Miljon-Mikkel och alla de andra. Vilka namn och vilka pojkar. Det var de som skulle göra Birtavarre till en rikdomskälla för de få. Det var de som skulle uppleva vilket helvete gruvdriften kunde vara här mellan fjällen i nord. De hade vaskeriet på detta stället. Nu är bara ruinerna kvar. Den gången rann det vatten i älven här förstås. Nu är älven törr och död. Inte bara här i Ankelin utan helt till fjälls. Ja, så här går det när en älv blir lagt i rör och dödas. Men när jag kom hit då vaskade man malmen från högfjällen här nere. Det skulle vara en av de lättaste jobbarna. Så här kunde de sätta in småpojkar i 12-årsåldern. 12 timmar i stenstöv och kallt vatten. Det hände att småpojkarna hostade blod, blev blekare dag för dag. Men det fanns alltid nya att sätta in efter de som försvann. Alla stora och små ting i Birtavarre låg i direktör Gudbrand Thesens allmäktiga hand. Han var som en kunge. Ja, han var som självaste vår herre för alla i gruvdriften. Han kunde ge jobb till fattiga villslusk som kom från Tromsø med tomma plånböcker och hungriga blick. Han kunde kasta ut dem som inte underkastade sig eller de som tog sig en fullkula. I direktör Thesens hand låg hela dalen och allt folket. Direktören var Mr. Birds man
Och när finansfyrsten från London kom till Birtavarre blev han mött av direktören i Ulsfjorden. Ja, det var väl trevligt att titta på hur gruvdriften skred fram. Hur man ständigt arbetade sig in över i fjällen och hur man ivrigt sökade efter nya områden med drivvärdig malm. Och efter inspektionen så kunde direktören visa fram sina vänner, lapperna. De var ju trevliga att titta på för de som kom från utlandet. Men han visste aldrig fram dem från dalen som han hade köpt rättigheter och land hos för usla 15-20 kronor. Gruvdriften hade bruk för folket i dalen också. Många av dem körde häst, proviant och materialer, malm och koppar. 12 timmars dag i alla slags väder. Men 1 krona och 50 öre var stora pengar för fattigfolket i Kåfjorden på denna tiden. Själva gruvdriften lockade också. Många ungdomar lämnade fiskebåten eller småbruket och kom till Ankelin för att fråga efter jobb. Med 2 tomma händer stod de där, men med förhoppningar om fast arbete och bättre inkomst. Och bakom sig lämnade de dalen och gården och det fattiga knog de hade vuxit upp med. Den oro som 20 års gruvdrift skapade innan allt var slut här, den oron har satt märke på dalens folk och i dalens natur för alltid. Hur var folket som byggde och bodde i denna dalen? Ett fattigt folk, ett gudfruktigt folk som levde sitt liv i Herrans tukt och förmaning, slik Lars Levi Lestadius en gång hade lärt dem. Än idag är ansiktena som förut. Och hit kom rallaren. Han hade inte tro på Gud utan på sig själv. Han bar med sig den stora världen utanifrån in mellan fjällen. Och det gudfryktande folket såg på rallaren med misstro och fruktan. Men nog minns jag Stiger Petterssons hus. Det låg inte långt härifrån. Där dansade vi, drack och slåss, spelade kort och horade när vi kom ner från fjällen med pengar i fickan. Hoj! Då var det dragspel, musik och fiol. Av och till en flicka att slåss om. Men aldrig flickorna från dalen förstås. Lestadius var stark i Kåfjorden på den tiden. Kan hände var rallaren och gruvdriften en guds straffedom för folket i dalen. Men värre straffedomar väntade. En dag sprang dämningen till verkets kraftförsyning. Dalen blev överflömmad.
Mark och äng låg öde. Bara några hus stod kvar i vattenflommen. Men som vid ett under tog flommen inga människoliv. De höga herrar lovade ersättning. Men ett år gick utan att folk som hade mist allt fick en öra. Och då kom den andra storflommen. Och nedgångstiden för gruvdriften i Birtavarre började för allvar. Jag kom hit i början av det stora spelet. Då måtte man bygga upp en linbana som kunde frakta malm från högfjället och ner i dalen. En linbanstation blev byggt i Ankelin. Och när storbocken på högsta punktet var färdig, då var det fest. Sen började en att köra materialer till fjälls för att bygga linbanan vidare in till gruvbyn inne på Kalfjället. På denna linbanan blev rikdomarna från Moskogaise fört ner i dalen genom 20 år. Till vaskeri och smälthytta och vidare ut i den stora via världen. För ni ska veta att det var i Sebitjok, i Skaidi och i Moskogaise, långt in på fjällen de bröt malmen. Här i Moskogaise bröt de det mesta. Under vattnet här ligger gruvorna, 425 meter under jorden och i 8 olika högder ner i djupet. Här slåss rallaren med malmen. 10 000 meter blodslit och svett och drepande knok. Idag står allt under vatten. Bara ruinerna berättar en saga om folket i gruvbyn på Naknafjället. Om svenskar och norrmän, kvenar och lappar, finnar och russer. Alla samman är borta nu. Bara vinden över slätterna synger sin eviga sång över det som var en gång för länge sedan.
Här på Muskogaise låg det en gång en hel liten by. Kalla och gissna baracker med 10-12 människor sovande på varje rum. Där sov man och åt och torkade kläder i samma rummet. Löss och väggdjur och orenhet. Mat och kaffekoppar på plankborden. Om vintern pressade vinden snön in genom de tynna väggarna. Ovnen stod röd och bakade oss på framsidan medan ryggen frös till is. Ja, så där var rallarens hem in på fjället. Det fanns orätt och klasskillnad här också. Ingenjörerna och stigerna, de hade bättre hus och bättre bekvämligheter. De gick sina egna vägar och vi rallare hade aldrig något där att göra. Jag minns det hände en gång att det kom någon sorts inspektion för att titta på hur det stod till med det de kallade för de sanitära förhållandena. Jo, jag ber. Doktorn upptäckte att enda ett skithus fanns på hela fjället och det stod utanför stigebaracker. Men har inte arbetarna sådana naturliga behov, frågade han då. Jo visst, sade jag. Vi skiter med himlen som tak och viddan som väggar. Var det så märkvärdigt att man ville ha sig en fyllkula ibland? Det hände vi fick brännvin hela den långa vägen från Skibotten. 8 mil med renskyss. Och strängt förbjuden. Men då var det högtid i början. Och sen slogs vi så blodet flöt. Jag minns en gång de for hela den långa vägen till Tromsö för att hämta brännvin. Jag minns också att en av dem frös i hel i fylla in på fjället. Vad fan, det var ting som kunde hända när brännvinet tog överhand. Men det mesta av tiden var knok i Svarta fjället. Med lösa häng och ständiga stensprång. Utan förstöttning och i kyla och värme. Med våta, sura kläder. Och lungorna fulla av stöv och damm. Med gamla pumpverk som kunde stoppa upp. Så man sprang som svarta helvete upp genom gruvgångar och stollar för att berga livskiten. Ja. Om man då kom upp med törra tändstickor och törr snus från vattenflommen, då kunde man tacka och prisa vår Herre. Hur kunde man finna sig i ett sånt liv? Varför höll man ut i ett sånt helvete? Men ni ska veta att vi kunde bli förbannat. Att vi kunde säga nej. Och då var det att vi strejkade. Vi strejkade så det hördes lika in i det norska stortinget. Vi strejkade för bättre sanitära förhållanden, för bättre säkerhet, för ett arbetsmiljö som inte knäckte oss fullständigt. Och det blev bättre. Men naturligtvis bara lite. Nog fanns det väl goda dagar också. När kockstina eller kattskit Anna väntade oss med saltfläsk och ärtor. Där hade fyrt upp under svovelgrytan för att döda kackerlackar eller väggdjur. Och göra det lite renare för oss i barackrummet. För kockorna var både bror
och syster för oss. Ja, en gång ibland kunde väl en rallare finna lite extra värme i en kall tid. Maten var väl som den skulle vara. Med bröd och kaffe och sirup. Sill, potatis och grynsålt. Och hela tiden provianterade vi på verket. De köpte in till sin pris och de sålde till oss för sin pris. Och utanför butiken i Ankelin där stod säckar med kaffe och mjöl, färskvaror och kött under öppen himmel, så hundarna pissade på dem. Men vad kunde väl vi göra med det? Om direktören i sin fina bolig åt samma mat som oss, ja, det vet jag inte. Men han förde ett fint hus, ska ni veta. När han bjöd in sina fina vänner till servering så var det väl knappast vår kost han bröd fram. Och när han och hans familj firade 17 maj med flagg och glada ansikten, då knogade vi i gruvor och smältverk, på malmbana och i vaskeri. En av de gruvorna som inte låg så långt från Ankelin var Monte Carlo. 400 meter rakt upp i fjället. Det var så förbannat att komma upp dit och ner igen att vi sköt ut en stor håla i fjället. Och där inne byggde vi en barack där vi kunde äta och sova. Vi orkade inte gå ner vinterstiden. Vi orkade inte gå ner för att gå upp igen till nästa skift några timmar senare. Så vi sov i veckor i den samma gruvan som vi arbetade i. Monte Carlo, det var ett helvete. Hur ser det ut i Birtavarre när allt är över? Dalen ligger där. Småskogen gömmer på sina minnen från en tid som är långt borta. Och livet går vidare. Men den oro och omvältning som skapades av gruvdriften i Birtavarre, den lever kvar i bygden. Från denna kommunen pendlar folk till gruvorna på Svalbard och till andra ställen. De är de bästa gruvarbetare och anläggsarbetare som finns i Norge. För de bär väl med sig lite av rallarens stolthet och rallarens liv in i framtiden. Men de bor här. De har sina rötter här i det som en kort tid hyste Birtavarre gruvor. Det var ju här i Sävitjoken lapp i förra århundradet fann den första malmen. Det var här man försökte att driva första gången utan att det lönade sig. Men nu, 20 år efter, ville man pröva igen. Nu skulle Sävitjok rädda hela gruvdriften i Birtavarre. Men andra krafter vältade spelet. Man hade funnit nya gruvområden i andra länder. Så var det slut. Birtavarre gruvor blev en saga.
Och är det inte som det alltid har varit? När de fria kräftorna har fått spelat sitt spel för en tid så försvinner de. Och då lämnar de kvar bara några ruiner. De har fått brukt det de ville. Så är det slut. Det blev slut för många i den tiden de drev i Birtavarre. Jag minns en av dem, Fransson. Han var minerare och på de kalla dagarna gick han med dynamitpatronerna inne på kroppen för att hålla dem varma. Och en dag kom den stora smällen. Vi fann inte mer av Fransson än vi kunde lägga i en dynamitkasse. Och Fransson blev jordfästat i dynamitkassen. Men hur gick det så med Ludvig med lådan? Ja, jag gjorde den felen som många för mig har gjort. Jag körde boret i en dynamitpatron som inte var antänd. Nu vill jag sluta och dra härifrån och aldrig komma tillbaka. Av Birtavarre jag har fått nog, det ska ni alla vita. Ove den man som dit må drage, ove den stigaren får att jaga i gruvbegangens dystra vrå. Hej så påsa. Jaha, nu har vi tittat på det. Så jag kan dra tillbaks där jag kom ifrån. Det är ingen bruk för mig här. Men det som har hänt i Birtavarre, det kan komma att hända igen. Men då blir det andra rallare än jag som ska göra jobbet.